Filip Lind gör sig redo att blåsa igång matchen. Som sätts igång där. Välkomna till den sista omgången i ettan södra. Läxt. Sida fram mot Pettersson. Den är nere. Läxt får tillbaka bollen. Läxt. Ygdi Karlberg. Över från Skärmen. Axel Pettersson i löpel. Han är där hjälper till. Men det faller som raka fotbollen. Men Axel Pettersson snor åt sig den. Axel Pettersson är vissa förmådet. Pettersson. Bortre stolpen. Ygdi Karlberg över. Bräcksson mot Shurab. Han kommer in, nickas. Helt naken där inne. Haft upp Nick Starka spelare också. Den kommer in, den går längs backen. Den går i ansiktet på Mäkinen, den är kvar. Det är inte över nu, Sundström försöker. Uppoffrande försvar. Försvetet där, bollen går hela vägen ner till Mäkinen. Det blir en indirekt frispark. Sätts igång snabbt. Här är läget. 1-0 för Rodrigo. Kommer ner och på målet. Får straff också. Kollext mot Mäkinen. Mäkinen räddar! Med foten dröjer han sig kvar och räddar. Plockar bollen sen. Jo, jag tackar igen Marcus Mäkinen. Jätterädning för Mäkinen. Där är matchen slut. Oddvold vinner matchen. Oddvold vinner säsongens sista kamp. Här på hemmaplan.